Ja, Marcus, trista besked efter Finlandsmatchen förstås med Kedim Mblattis korsbandsskada. Vad känner du och de andra spelarna för honom här när beskedet kom? Nej, men det är tråkigt när sånt här händer. Man vill aldrig att någon spelare ska få skador. Samtidigt vet man att det kan hända. Och det var en oturlig situation för Kim. Nu verkar det vara som att han kan bli borta ett längre tag. Så det är otroligt tråkigt där. Ser vi till matchen igår, vad säger du om den? Nej, men jag tycker att det är en bra match faktiskt. Jag tycker jag kommer in i det bra från första början och får fram en fin boll till Emir Kujovic som får ett bra läge. Sen tycker jag att det rullar på därifrån och får ganska mycket boll och det tycker att det händer en del kring mig. Så nej, jag är nöjd med första halvlek. Ja, det blev ju bara 45 minuter för många. Det var mycket byten och sådär. Vad känner man som spelare för det? Vill man inte hellre liksom lira på? Jo, absolut att man vill det. Samtidigt har man förståelse för ledartruppen som tycker att vi är tidigt på säsongen. Vi har inte haft så många fotbollsträningar och de är lite oroliga för skador. Så ja, då blev det en halvlek. Samtidigt vill man väl alltid ut och spela mer. Men man vet att det öppnar upp sig lite mer i andra halvlek också. Så ja, det var lite segt att gå, men nu var det som det var och nu får man göra det bästa av det. Sånt är livet helt enkelt. Exakt. Tack så mycket. Tack.